Brynsmör är något väldigt gott och tillsammans med ansjovis, kallfond och citronsaft i en sifon blir det fantastiskt. Jag kommer börja med att bryna smöret. Jag rör om hela tiden i smöret medan vattnet kokar bort för att inte mjölkproteinerna ska bränna i botten. Den gyllenbruna färgen börjar dyka upp här. Dags att tillsätta lite ansjovis, kallfond samt lite citronsaft. Får en sån skön kombination här. Brynt smör, salta ansjovis, massa mustighet från kallfonden och så syran. Så låt allting koka ut och smälta in. Sila av hela vätskan och pressa ut. Nu får jag svalna i en 10-15 minuter i rumstemperatur. Så där, nu har den svalnat och jag ska ta och mixa ihop den och sen hälla upp på sifonen. Dags att skaka lite. Två patroner i. Skakar helt. Nu ska vi se, nu har skummet satt sig alldeles lysande. Det är briljant. Lite nykokta småpotäter. Så har vi bästa dippen. Det här är fantastiskt. Kolla in mer om smör på Arlas hemsida.